mina darlings och välkomna till ännu en video. Idag ska vi sminka oss som en geisha, woo! Och det ska bli roligt. Det svåra är att få till det här riktigt, riktigt vita pale face liksom. Men jag ska leta upp en bild här så jag har, så jag kan titta på under tiden så att det inte blir fel. Jag vet ju liksom hur det ska se ut, men jag måste liksom få till det där riktigt, riktigt, riktigt såhär Maiko geisha, geiko facet liksom. Så vi börjar med lite primer! Och som vanligt så ska jag ha alla tre primerna på mig för att det ska bli jämnt. Och håret är stylat som värsta gangstern, så det är bara att börja då. Vi tar lite Q10-kräm, för det är bra, det slätar ut hyden jättebra. Jättebra, jättebra, jättebra. Det här kan jag ju lägga på utan att kolla med spegeln nu, så att vi är bara spread it all over, yes, please. Så något va? Så. Och så tar vi lite Q10 kring ögonen, like that. Oh yes. So much I can die. Man bara, åh, det ser ut som en liten saggran där under. Så, prime, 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 prime. That shit all over my face. Uff, det sved i ögat, satan i gatan. Nu ska vi se. Och så primer spray, så att allting bara blir helt jättefint. Mm, yes, it's so wet I can die. Fy fan vad den luktar, äckligt. Så. Eller så då mina darlings, då börjar vi detta äventyret. Så fram med Lasse Sunglasas tänkte jag sakta. Med spegeln och så tittar jag oss i spegeln och så tänker vi, fuck, var är min korrektorpad? Den är inte här. Så någonting, då har vi hämtat korrektorpaletten och kontorpaletten. För jag tänker att det måste finnas någonting där som man kan ljusa ner hyden med. Tar vi spegeln i knät och så tar vi väljer ut den spegeln eller på korrekt. Känn kräm med innan och så öppnar vi den. Oh, fan, Simon-brottaren måste komma hit och hjälpa mig. Och så bara tar vi och geggar ner den med lite grunt så jag inte är rädd som satan. Lägger vi det kring näsan. Kring näsan, like that. Lite mer grunt, såklart. Vad annars? Jag vore inte en sån här video utan jag håller på och pular mig som ett jäkla ass. Och så lite mer grunt kring ögat, så. Like this. Like so, motherfucker. It's so creamy I can die. Alltså, geishor ska ju vara vita. Det är liksom japanernas pinupper på den här tiden liksom. Det är se men inte röra liksom. För geishor sålde faktiskt inte sex. Även om många tror det. Och många geishor kunde också sälja sex. Men det var liksom inte det som var riktigt meningen. Peach to neutralize blue tones. Och peach, det är den där. Och jag tror inte jag är så jätteblå. Men jag antar ju att jag blir ännu blekare ju mer sånt här jag tar på. Så därför tar vi på mer sånt här. Och så var det någon här som är nummer 20. Som är till för lila ögon. Och i lila, det har jag mycket av, så det tar vi mycket av på mitt öga, så här. Man bara, gozaimashita ka, nej. Jag kan inte prata japanska, jag ska inte ens försöka prata japanska för det är bara. Och så tar vi lite highlight and brighten överallt annars. Lite mer cream highlight, har ingen det av. Så, like this. I'm getting so beautiful right now. Jag får ju inte glömma här på sidan. Lite mer highlight and brighten och lite mer grönt. Så har vi den första basen färdig. Yes, indeed, motherfucker. Kawaii desne. Hi. Man bara, håll käften. Alltså vi kanske ska minska rödheten på mina läppar. För de ska vara vita innan jag lägger på. Innan jag lägger på liksom foundation. Eller innan jag lägger på läppstiftet. Det här skulle jag ju haft i 40 sminkning. Jag tänkte inte göra på det. Ja, det är för sent nu. Man ska inte gråta över spilled sake. Så någonting, man bara hello. Are you feeling all right? You look a little bit pale. And yes, I know I look a little bit till. I cannot help it right now. Det börjar ju ta sig nästan, kanske. Här är min ljusa foundation. För den är jätteljus.
Så den tar vi. Det här var concealer, så den ska vi ta först. Och i och med att den ska vara riktigt blek så är det bara att gegga ner sig. Kom lite mer. Vi måste ha mer. Mer contour. Nej. Mer concealer. Ännu mer concealer. Fuck om det här är för mycket. Fan. Mer concealer. Ännu mer concealer. Så mycket concealer I can die. Man ska vara så vit och oskuldsfull. Han bara, men Mrs. Geisha, don't you have sex with your customers? Hon bara, nani. I don't understand English, you English motherfucking boy. Fast egentligen förstår hon engelska. Hon bara, hee. Jag bara kör stenhårt nu, känner jag. Like a rock! Alltså fan vad den här concealern inte concealar någonting. Och likadant som med fjortidssminkningen så ska det vara en liten rand kvar. Så det ser ut som att man verkligen har masken på sig. Och nu är det faktiskt på riktigt. Och nu så sätter vi det här med lite AB-puder. Nej, vänta förresten, ska ha foundation först. Så då, tar vi lite foundation här på. Eller lite. Lite som är då fucking mycket för det här ska fan. Vi måste få en så jämn bas som möjligt så att babypudret fäster på någonting. Nu ska vi se om man kan sitta här så att jag inte har det överallt. Då börjar med att lägga ut det så här. Så. Så. Like that. Oj, så jag ska inte ha foundation i soffan. Det är inte den som ska sminka sig. Alltså jag kommer inte kunna få till en snygg rand här alltså. Jag får ta hela vägen ut. Det får vara en sån här en geisha som inte fattar hur man skulle göra istället. Hon bara. Ha? Nani är det man ska ka? Ha? Nani? Oh yes, put it on the eyes, so beautiful I can die. Alltså jag börjar fundera på om den här foundationen kanske är lite mer min färg än vad den andra är. Vi ska sätta det här med lite vanligt ljust puder. Och så, like so. So dusty I can die. När vi skiter i att sätta med vanligt puder, vi tar babypuder och dränker, fan ska ju fan bli vi. Någon undrar så är det här inte HD-puder som jag har köpt en hel batch av, utan det här är babypuder. Och babypuder, det är vitt som fan. Det dammar överallt, så vi går stenhårt med det på alla ställen. Åh gud vad det dammar, shit. Måste nog duscha när jag är färdig här alltså. Bara försöka få så full coverage med det här vita som möjligt liksom. Usch, jag kommer ha roligt imorgon när jag städar detta. Yes, spread it all, powder my face like a little hoe. Ja, nu börjar det kaka sig ordentligt så jag börjar bli vit. If any Japanese woman is seeing this, so has practic who is a geisha in real life, I'm so sorry if I make fun of you, but I love Japan anyways. So I want to try to do this, and I want to be as white as possible just for you, my little geisha darling. Nu sätter vi den här basen, bara för att den ska fastna. Oh yes. Missed me, I love that shit all over my face. Så, då är det dags för nästa lager med babypuder då, så det här fast så att jag kan bli ännu vitare. Fast nej, jag tror jag lägger en primer också utanpå detta, för att det här ska ju liksom vara som riktig hud. Det ska liksom bara bli ljusare och ljusare ju längre tiden går. Så igen, så det här för vitt teatersmink till detta, men det hade gått mycket fortare. Men nu har jag inte det, så vi får fan hålla till godo med det här. Jag återkommer när ansiktet är klart. Jag tror jag behöver göra detta 4-5 gånger faktiskt. Så någonting då. Kanske. Det är alltså. Nej, jag skojar. Så jag får den nog inte riktigt ljusare än så här. För att mer jag lägger på, desto mer trillar av när jag sätter den med setting spray. Men vi prövar att mista härifrån och ser vi om det går. Blir det fläckigt nu? Det blir fläckigt nu. Ja, det blir det. Jag får göra en beauty spot där istället och så en i pannan så att. Ja, jag vet inte vad jag ska börja med, ögonen eller läpparna. Vi kan börja med läpparna, tycker jag. De är lättast att göra, för till det behöver jag bara vit ögonskugga och rött läppstift. Då tar vi en billig en från H&M och tar rött eller vitt med. Det är för att läpparna ska bli extra vita så att man slipper ta, alltså så man slipper pudra dem så mycket med babypudra, för det fäster ju fan inte. Så bra som jag tänkte i alla fall, det fäster ju, men vi kan pröva med bara babypudra på läpparna liksom. Och så ska man ha en sån, en liten plutmun. En liten som ett violblad ska det vara, det ska se ut som en liten viol. Så ska vi se om vi kan göra en liten violmun nu då. Ta. Lutar vi med munnen. Så är det som Queen Amidala of the Naboo, men ändå.
För jag hade först tänkt använda rosa ögonskugga, men jag kom faktiskt på att jag har någon som fäster ännu bättre. Och det är han här är Simon borta förpackning. Åh, så. Han ska ju ha rosa ögonskugga, men jag suger på att lägga på ögonskugga tydligen. Så att därför tänker jag ta av den rosa cream blushen med en skitig pensel, of course, för varför ska det vara snyggt. Och så lägger vi det precis på ögonlocket, eller hur hade hon? Geisha-bruden här. Den hade rosa så liksom lite fejdat ut så på sidan liksom, så vi försöker med det. Vi lägger lite rosa så här, så. Och så lite upp så liksom, så här, så. Bara precis där kanten av ögat. Like that. Am I a pretty flower yet? Åh, det kliar utanpå näsan. Jag kan inte klia mig i det vita pudret för då försvinner det fucking... Åh! Nu så går vi över till den rosa ögonskuggan. Eye kit perfect for bow Lyra K. Laura K. För jag inbillar mig nu att det här rosa som jag tog på här nu, det kommer hjälpa till att suga åt sig den rosa färgen från ögonskuggan. Och det gjorde den med. Fy fan vad jag är smart. Jag tänker vara lite sensuell geisha, så ska jag hämta lite lila ögonskugga också. Ta lite lila, så. Av Laura Kaden också. Bara dustar vi på det här, så. För vi är så kinky. Geishas. Bara lite så, lite subtilt liksom. Bara gnida ut över hela globlinjen. Like that. I look like a kabuki player. I'm looking more Japanese by the moment. Yes indeed! Men är vi inte färdiga än? För egentligen ska man ju ha helt så här raka, snygga ögonbryn, och det kan jag inte göra. Så därför får vi fylla i det med lite sån här liquid eyeliner. Nej, förresten, vi skiter i liquid eyeliner. Vi bara lägger det precis vid ögat, så här. Like that, so beautiful I can die. A little more on the other eye. Nej, ska jag vara. So sexy I can die. Lite mascara på detta, sen så tror jag vi är oskuldsfulla nog att gå ut i blomsterdistriktet och gömma våra bengar. Ja. Jag blir bättre och bättre på att lägga på liquid eyeliner i alla fall, det måste jag ju säga. Då blir det bara halvfil. Det var meningen att jag skulle få sån sexigt sånt böjt ögonlock, men det gick fan helvete. Jag tror vi är färdiga snart, mina darlings. Så jag ska bara lägga på lite mer eyeliner liquid här. Lägger fan ut det i ögonfransarna också, skitsamma. Så någonting, hade jag bara inte gjort det där inne vid ögonlocket, hade detta varit blivit bra som fan. Lite mer mascara nu så det blir extra svart och extra böjt. Alltså det här hade varit en helt oacceptabel sminkning för att jag skulle ut och jobba nu. Alltså det här hade varit så jävla ful så jag har inte fått några kunder överhuvudtaget. Jag hade bara, oh vad är det för jävla crack geisha som går där? Man bara, this crack geisha is in the house, yes indeed. Nej, nu så. Tack så hade jag gått och gå och säga massa för ni har kollat på denna videon, för jag tror jag är färdig nu. Jag känner mig så sensuell så det är inte sant. Så nu ska vi klä på oss kimonon och sen så går vi ut och tjänar massa stålar för att underhålla män och göra dem kort och sen bara jag får inte lov att ha sex med dig. Så nej. Så tack mina darlings för ni kollade idag. Jag hoppas ni tyckte det var roligt fastän det kanske blev lite kort och det inte var så invecklat och allting. Glöm inte att trycka på subscribe och på den lilla klockan så ni får notifikationer direkt eller lägger ut någonting. Så ses vi igen i nästa videos mina darlings. Tack för att ni kollade, sov gott. And I'll see you in a while. Goodbye, my little darlings. But first, beauty shot! Woo!